I onsdags var det äntligen dags för en av årets absolut största höjdpunkter. Pinocchio Cup 2016 på Borås Arena. Turneringen där fair play och bra kompis prisas. Erik Sjölin, IF Elfsborg, det var väldigt härligt liv här omkring på och inne på Borås Arena, eller vad säger du? Ja, jättehärligt. Vi har 400 barn som är här och spelar Pinocchio Cup idag. Vi är ju en av arrangörerna till den här skolturneringen. Så det är ju sjätteklassare från hela Borås stad som är här och spelar en fairplay-turnering. Och vad innebär det lite mer än fairplay-turnering? Är det inte som en vanlig fotbollsturnering? Nej, vi ser ju det här som ett utbildningstillfälle. Vi har ju varit ute i skolorna och haft värdegrundsföreläsningar. Vi kommer snart passera 40 klasser, vi har varit ute och pratat. Och både den här turneringen och Bra kompis klassfotboll är ju turneringar som handlar om att man ska försöka lära barnen att man använder attityd, ansvar, respekt, fair play och vara en bra kompis. Så att man uppmuntrar de värdena kring fotbollen. Och inte bara i fotbollen utan även utanför den, antar jag. Det är givetvis kopplat till hela samhället. Vi i fotbollen är ju en del av samhället och har vi möjlighet att kunna vara med och sprida bra värderingar så är det ju den möjligheten vi ska ta. Vad får ni för respons från barnen, deltagarna på den här turneringen? Det här är ju en turnering som har några år på nacken men som har ökat för varje år. Och vi arrangerar ju tillsammans med Borås stad, med Borås AIK, AB Bostäder med flera. Och det är ju ett bevis på att de tycker att det är väldigt roligt att vara med och spela. Att skolorna ser det här som en bra möjlighet att göra en kul aktivitet. Och det är inga gula, inga röda kort, utan vad är det för kort som delas ut under matcherna? Det är gröna kort som delas ut. Och det här är ju någonting som har vuxit inom fotbollen, att man uppmuntrar bra saker som händer på planen. Att domarna och funktionärer runt omkring kan dela ut gröna kort som blir en sen ett hjälp och kunna dela ut fairplaypris. Och det är att man gör någonting schysst på planen, eller hur funkar det lite mer konkret? Det kan vara att man är den som tar med laget fram för att tacka domaren eller för att man stöttar lagkompisarna på ett bra sätt eller hjälper en motståndare upp. Vi försöker vara ganska frikostiga med att uppmuntra de bra sakerna. Jag heter Emma Arvidsson. Och går i? År 6 på Dalkoskolan. Och vad spelar du fotboll annars? Ja. Var då? I Dalkofors. Vad är du, målvakt eller? Jag är back. Du är back? Det såg ut som en målvaktströja som du har på dig. Ja. Jag var målvakt för 2 år sedan. Okej. Okay. Du, vad tycker du om den här Pinocchio Cup? Jag tycker det är en väldigt rolig idé att alla kan få komma och vara kompisar med varandra för en dag. Varför är det viktigt? Eller varför är det roligt då? För att man får lära nya, känna nya kompisar från andra skolor. Och, ja. Är det viktigt det här med fair play och så tycker du när man spelar fotboll? Det tycker jag absolut, att ingen ska behöva skada sig för att de spelar fotboll. Nej. Och man ska vara kompisar med varandra även om man spelar i motståndarlaget? Ja, det tycker jag. Absolut. Har du fått något grönt kort än då? Nej. men det kommer nog säkert, va? Hoppas det. Yes, tack så mycket. Tack. Oh, tjena grabbar, vad heter ni? Endrit. Vad heter Justin. Du? Vilken skola går ni? Ekaringsskolan. Du är med. Klass 6. Vad gör ni här idag då? Spelar, ha kul. Vad gör du? Ja, roligt i klassen. Hur många matcher har ni spelat då? En, så länge. En. Hur gick det då? Bra, 1-1. Vad spelar ni på planen då? Jag spelar vänster. Jag spelar topp. Är det du som gör målen då? Ja. Var det du som gjorde målet i matchen? Nej, jag gjorde en assist istället. Ah, okej, okay. Det är kanske lika bra. Du, mycket så här prata om fair play och så, var en bra kompis här idag. Är det viktigt tycker ni? Ja. Varför då? För att annars det blir inte roligt, det blir bara tjafs. Blir det bara tjafs om man inte är bra kompisar på planen? Det är inte roligt att spela med några och bråka, det är roligt att ha fair play. Och det är roligt, och det blir fotbollen roligare då? Har ni fått några gröna kort då? Ja. För vad då? För att spela bra.
och hade skönt nu.